Ja, så här ser våra miljö ut när vi har vårt lilla strandparty. Christer och Lisbeth och Anita. Vi har börjat då småäta. Harry och Karin och systerdotter med make. Här kommer några ifrån Skellefteå. Jag har kört många mil. Och Eva och Nisse. Har ni märkt att jag börjar kunna lära mig namnen här? Och Maj-Lis, Birgitta, Olle, Yvonne, Gunnar. Och här har vi Christer. Han går i repris. Nu är du tillbaka på ruta 1. Så ja, nu spelar det in. Och så har vi då Nisse också. Det var han som gjorde hela filmeriet förra gången. Då skulle vi ut och simma och aldrig gå i land. Ja, då skulle vi sitta hemma och dricka på lagets jävla vatten. Endast ut en spelman med sin fiol och luften fylld av kaprifol. Kortast och blekast vintersol finns en decemberdag. Har du hörsel 20 balkar före, ja då gör jag det. Ja, länge lever Västerbotten, långt från slätterna och staten. Nära kojorna och knotten, där vi var en gång. Har du stigit stå och skrönt faller från ett bra. Råst eller Moses när du skötte 8 år. Sätter vi i kassa, Macke handlar till och spån jag gäller. Man har julgran med levande ljus i ett servicehus. Får man sitta upp efter klockan 7 en liten pilsk. Får man ta nummer, kanske ett hus i ett servicehus. Får man ha kattdödens, slippa käppen, ta sig en dans. Får man ha påskägg, får man ha skägg, dricka Pararo. I det fria där du ska få min gamla potta när jag dör. Jag singing aj, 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 singing aj.